Siluba Susasa. Hi, Iman and I, it's what you said. Yes. Oh, yeah, it's very hokey spare, in the match spare, football spare. Yes. It's on the 11th April. Yes. It's on the hockey match as well, my family, my papa, Augusta. Yes. It's on the match, my national left, on Lulio. Hoppas träffa vi inte i år idag med SHL minnen. Yes. Jo, idag ska jag chilla och ta det lugnt idag med familjen. Jag har gått lollpromenad med mamma och pappa. Yes. Det har jag gjort idag med en härlig dag idag till 8 ikväll. Ska jag se min pappa med sommar med släkten och helt perfekt. Det ska jag kolla på tv innan jag lägger mig och sova. Yeah. Yes. Innan det ska jag plocka fram mina kläder. Jag ska ha på mig imorgon. I måndag, en vanlig skoldag. Jag ska till skolan. Jag slutar klockan 3. Jag kommer hem. Jag ska gå på hockey. Min pappa. Yes. Hoppas gilla min bästa video. Snart är det lunch. Jag åt lunch idag. Idag åt jag ris och lite köttfärs idag. Hoppas gilla min video. Det är jättebra. Gilla mina kommentarer. Skriv något till mig. Tummen upp om ni gillar min perfekta videos. Eller ner knappen. Om ni inte gillar. Men det är bra att ni gillar min video. Tummen upp. Hoppas vem som vinner i SHL år. Hoppas bli Skellefte. Vi älskar lager. Vi ses nästa video. Den 12 april.